Så nu har vi fått ett äpplet att dock upp. Och det slangen ska göra nu, det är att pröva att spisa det. Så när äpplet är bort i slangen så må det hoppa till en ny plats. Och slangen må öka med en. Så längden till slangen må öka med en. Och varje gång den spiser ett äpple så ökar slangelängden med en. Så. Det kan vi kanske göra in i slangen. Så viss slangen berörer. Vissar. Viss slangen berörer. Viss den berörer på sansen. Berörer äpple. Då ska först längden öka med en. Det är på data där. Längde. Ändra. Längde med en. Och så må vi få äpplet till att hoppa till en annan plats. Och då brukar vi igen en melding. Sen en ny melding. Den meldingen ska vara ny melding. Flytt äpplet. Och flytta äpplet, den må ju ligga in i, alltså det som sker när den flytta äpplemeldingen kommer, den må ju ligga in i äpplet. Så då ser vi att hvis den här mot, när jag mottar flytta äpplet den här, så ska den egentligen på en måte göra akkurat det samma som här uppe. Så vi kan kopiera det. Nu kan bara flytta äpplet. Se om det går bra. Nu går vi iväg och så prövar jag att ta ett äpple. Ja, det verkar. Så när han är bort i äpplet och du ser också att slangen börjar bli längre. När du spiser. Så nu är ju spelet nästan komplett allerede. Oj, där bomma. Och där var jag för kjapp med att skifta rätt. Prövar på nytt. Okej, bra. Där ser du att det virkar inte det där upplägget med att visst den berör slangen, för det håller jag ju tydligvis inte. För den kan ju hoppa till en plats där bara ett avtryck. Så det, vi kan inte bruka det där berör slangen. Jag rättar mig själv. Vi må bruka berörer grön farge. Så istället för den här berörer snake så må vi ha ikke berører fargen grønn. Der skal vi se hva som skjer. Da tror jeg nok at det vil virke. Ja, det ser greit. Så i snake-spillet så brukar det vara så att varje gång du spiser ett äpple så får du 5 poäng till. Så vi lägger till en variabel som vi kallar för poäng. Jag ska ordna med det. Var landar du? Donk. Så vi går på data där och så lägger vi en ny variabel och så kallar den för poäng. Och den kan vi låta stå på skärmen så att folk kan se hur många poäng de får.
Da går vi på slangen. Det er slangen som skal ta det poengene. Så når den berører eplet, så skal jo poeng endres med 1. Så når den treffer eplet, så endrer vi poeng med 1. Og så må vi også passe på å sette poeng til 0 når vi starter. Start opp. Kjør i vei. Her kommer den. Vi får 2 poeng. Men som jeg sa, den skulle jo øke ikke med 1. Endre poeng med 5. Få 5 poeng til hver gang du spiste. Se om det virker. Som vi er plaget med det samme som i det andre spillet jeg lagde, nemlig at du får dobbelt på en. Det er en feil med det spillet. Noen gang får du 5 poeng, noen gang får du 10. Jeg synes slangen går ganske sakte nå, så jeg skal øke farten på den. Det gjør du her oppe ved å sette den der til 0,05. Og den der til 0,05. Komma i. Det her spiller akkurat som i mange andre sånne dataprogrammer. Det er punktum, ikke... På norsk bruker vi komma, men amerikansk da, så bruker du punktum i stedet for komma. Nå går vi og spiller litt fortere. Det blir litt vanskeligere, men man kommer fortere til en lengre slange. Kanskje smått å se på det her, men du kan jo trykke på den der fullskjerm-ikon.